Ni ställer upp i EU-valet nästa år. Partierna i Europaparlamentet samarbetar i särskilda partigrupper. Vi ska titta på en bild som togs i riksdagen förra månaden. Du mötte Marine Le Pen, ledare för franska nationella fronten, som vill att ni ska ingå i samma partigrupp, Europeiska frihetsalliansen. Hur var det att träffa henne? Det var inget långt möte, utan vi satt och pratade i 10 minuter, och sen så följde jag med dem på en rundtur i riksdagen, en sån här guidad tur med en guide som var också väldigt intressant. Så att jag kunde inte göra någon bedömning egentligen av vare sig henne eller hennes parti på den korta stunden, utan det var, hon var i Stockholm och tyckte att det passade bra att hälsa på. En av er ledande företrädare, Kent Ekeroth, har sagt att Nationella fronten och ni har flera gemensamma ståndpunkter. Håller du med om det? Ja, när det gäller EU-kritiken till exempel så är ju den gemensam. Det finns också beröringspunkter när det gäller invandringspolitiken. Men jag är inte så detaljinsatt än i det partiets politik, så jag kan säga att vi är likadana. Men, det finns... men är det ett parti ni kan samarbeta med? Det vet vi inte. Det är det vi försöker ta reda på genom att träffa olika partier. Och det, vi vet ju, vi känner ju till mediebilden om det här partiet och andra partier. Vi känner också till mediebilden om oss i deras länder, och att den är inte så smickrande heller. Så att jag känner att det är bäst att försöka ta reda på fakta själv istället för att lyssna på andra. Men du utesluter inte samarbete med Nationella fronten? Alltså, vi utesluter ingenting. Vi utesluter inte att samarbeta med de partier som finns i parlamentet idag. Lite beroende på vilka gruppkonstellationer som finns, vi utesluter heller inte att vi blir grupplösa efter valet till Europaparlamentet. Det beror helt och hållet på vad vi kommer fram till. Men vi måste tillåtas göra det arbetet, ta reda på fakta innan vi ger besked. Ert systerparti Dansk Folkeparti har i en tidningsintervju i Danska Politiken reagerat starkt och säger att de är chockade över att Sverigedemokraterna ens överväger samarbete med Nationella fronten. Som de tycker är ett parti med rötter i antisemitismen. Så här sa Dansk Folkepartis företrädare när han idag höll tal på Sverigedemokraternas landsdagen. I Dansk Folkeparti avvisar vi till exempel att samarbeta med de partier som inte har städat, som inte har rensat upp. Det kan være partier med antidemokratisk, antisemitisk eller direkte racistisk politisk indhold. De vil vi ikke have at gøre med. Sverigedemokraterne står inden for det kanskje vigtigste valget nogensinde den 14. september 2014. Valget til riksdagen. Det valget får ikke ødelægges. Giv ikke modstanderne anledning at angribe jer. Ja, Dansk Folkeparti är med hotat att bryta kontakterna med er om ni börjar samarbeta med Nationella fronten. Hur kommenterar du det? Ja, det har man inte framfört till oss, åtminstone inte så skarpt. Men jag delar ju analysen här som Karsten gör, att det är ju viktigt att vi vet vilka vi har att göra med om vi ska inleda samarbete med någon i Europa. Och det är precis det vi säger också, att vi tänker ta reda på vilka alternativ det finns. Och sen så bestämmer vi oss för om vi ska samarbeta med någon, och i så fall vilka partier, eller så samarbetar vi inte med någon, utan vi blir grupplösa. Problemet med att vara grupplös i Europaparlamentet är att du förlorar ju talartid och utskottsplatser och sådana saker. Din tillvaro där blir inte så fylld av politik på samma sätt. Så att det är ju önskvärt att samarbeta med någon, men då måste vi också vara trygga med det samarbetet såklart. Men när det gäller Nationella fronten vet man väl ganska mycket vad de står för och deras historia. Grundaren Jean-Marie Le Pen har dömts bland annat för att ha förnekat förintelsen. Nej, det har han inte, men det är ointressant i det här sammanhanget. Han har dömts för hets mot folkgrupp flera gånger. Ja, nu är det så att hans dotter och han tillhör ju olika partigrupper, så vitt jag förstår det, i Europaparlamentet. Det finns en ganska tydlig konflikt i det här partiet mellan då traditionalister och förnyare, skulle man kunna säga. Där jag tycker att man har inlett en ändå ganska intressant resa med Marine Le Pen som ledare. Sen vad den leder, det vet vi ju inte, och om hon... Hur bra hon är som partiledare och hur bra hon kommer att göra partiet, det vet vi inte heller. Men snälla, låt oss få ta reda på det i lugn och ro innan vi måste ge besked om vad vi tycker om det partiet. Men Jean-Marie Le Pen vill du inte samarbeta med? Han tillhör ju en annan, vad jag vet, grupp i Europaparlamentet idag. Det tittar vi nog inte ens på. Utan det, vi har träffat Front Nationals företrädare, vi har träffat... något belgiskt parti och något österrikiskt parti. Men vi träffar ju också Dansk Folkeparti och söker gärna samverkan också med de partier som ingår i det samarbetsorgan där Dansk Folkeparti finns idag. Så att det finns... Men Jean-Marie Le Pen blir fortfarande medlem i Nationella fronten? Det finns en väldigt tydlig konflikt i det partiet idag om vilken väg man ska välja. Finns det någon nolltolerans när det gäller just samarbetspartners i Europa?
Hur tänker du då? Finns det några partier, du sa tidigare att ni ville utvärdera, ni vill inte utesluta någon, men finns det något parti ni absolut inte kan tänka er att samarbeta med? Ja, det finns en väldigt massa partier i Europa som vi inte kan tänka oss att samarbeta med. I EU-parlamentet? Ja, där också faktiskt. Ja. Men jag gissar att du tänker på så här extremistpartier i Bulgarien och annat. Nej, det är inte så intressant. Men det finns några partier som är små intressanta att åtminstone bilda sig en uppfattning om, och det försöker vi göra nu. Tack Jimmy Åkesson för att du kom hit. Tack.